Jag är alltså Annika Immonen och jag är servicechef för barn- och familjetjänster här i Borgå. Och till min uppgift har blivit att på svenska dra en sammanfattning och kommentera det vad vi har hört idag. Och igår kväll när jag satt hemma och funderade så tänkte jag att det här blir inte så jättelätt. Och som en, ska vi säga, tröst för mig så beslöt jag att jag kan ta det på borgosvenska. Det betyder att jag kastar in finska ord emellan sen. Och jag försökte lite på internet igår titta om jag skulle hitta terminologin i vissa saker också på svenska. Men det är helt tröstlöst, så ni får hjälpa till i så fall om ni har en bättre term eller så här. Och jag börjar genast med att fundera att vad är lape på svenska. Och som min tröst så finns det i social- och hälsovårdsministeriets sidor, så talar de också om lape. Så det är lape på svenska också. Men det är ju frågan om barn- och familjetjänsternas reform som utvecklas i ett riksomfattande utvecklingsprogram. Men det förstår ju ingen av oss, så vi talar om lape i fortsättningen här hos oss också. Och jag tänkte att vi har ett, ska vi säga, en bra dag idag. Eftersom lape har två sådana här grundpelare. Ett är de här samutvecklingsdagarna som vi har här idag. Och ett är de här smidiga experimenterna. Och idag får vi höra, vi förverkligar det genom en samutvecklingsdag. Men idag får vi höra om de här smidiga experimenterna. Och idag börjar Maike och Marit om Nylandslape. Vi är mera tillsammans, som vi översätter det till svenska. Och där tog de fram att tyngdpunkten är förebyggande arbete och det är det vi ska satsa på. Men idag sitter vi ju här med krävande tjänster. Det betyder att de tjänsterna som man i sista skede så att säga ger åt familjerna. Och det är frågan om att barn och familjer med specialbehov så ska få sin service nära var de bor och tillsammans av oss som ger det. Och det ska ges mångprofessionellt. Vi ska utvärdera tillsammans och vi ska samarbeta. Och i många, många föredrag här idag så hörde vi att det ska göras som pararbete för att få det verkligen sammanfört tillsammans. Och Päivi och Mario från Helsingfors tog upp det här samutvecklingsdagen, att hur den betydelse det är. För vi ska mångprofessionellt utveckla det här utveckla servicen som vi ger åt barnfamiljerna. Användarna eller brukarna ska vara med. Serviceproducenterna ska vara med, det vill säga familjearbetarna, socialarbetarna, privata tjänsterna. Och sen ska vi ha en utveckling och forskare med som får det till text, så att säga vad det är frågan om. Och i huvudstadsregionen har man funderat mycket på hur denna modeller familjearbete ska ha. Och speciellt då familjearbete på barnskyddssidan. Och där, det gemensamma för familjearbete inom barnskydd är det att vi skyddar familjer. Och det här betyder att vi skyddar barn, så att säga, i familjen. Och det här betyder att det är inte bara barnskyddets jobbare som ska ta itu och skydda barnet, utan det är alla de som ger service åt barnen kring familjens vardag. Och det är frågan också i barnskydd, frågan om sån här hela familjens rehabilitering. Där fokuserar man förstås på barnet, men fokuserar även på vad föräldrarna ska ha för hjälp. Och det kom fram att barnet behöver en trygg vuxen, men för att uppnå en tillit mellan barnet och vuxen så behövs mycket intensivt arbete och flera träffar för att tilliten uppbyggs. Och barnet inom barnskyddet borde få en bra självbild, ett eget jag så att säga, som är styrkt av de vuxna runt omkring. Och här kommer vi då in i den här dagvården, skolans och de personernas roll som lever med de här barnen i vardagen. Men kanske ett av det allra viktigaste är det att det här familjearbetet, det ska skräddarsys till familjens behov. Det ska inte finnas färdiga paket som man erbjuder, utan familjens behov är det som styr vilket innehåll som erbjuds åt dem. Och familjen ska vara en aktiv aktör med i den här planeringen av servicen. Och det som behövs mycket är handledning åt den här familjen, både åt vuxna och barn, men även mycket konkret hjälp behövs. Det ska inte alltid krävas att familjen ska göra
allt själv för att det ens, man upplever att man inte ska hjälpa till på annat sätt, utan man hjälper till med det konkreta ifall det behövs. Sen hörde vi från Case Mäntsälä hur vi ska leda mångprofessionellt det här jobbet. Och det är frågan om att hela serviceproducenten, hela organisationen som ger service åt barnfamiljerna, de ska jobba familjecentrerat alla. Och det här kräver mycket nytt tankesätt, kanske tillvägagångssätt av cheferna. Och i Mäntsälä har man satsat stort på det här förebyggande jobbet. Och ska vi säga det här första utvärderingen då socialsidan tar kontakt med socialsidan eller någon annan då man behöver hjälp, så är cheferna som tar det första initiativet och gör det första utvärderingen att vilken form av service ska vi erbjuda. Och sen har man lyft fram perhearviointi, familjeutvärdering möjligtvis på svenska. Man har haft gemensamma utbildningar för personalen. Man har gemensam arbetshandledning. Man har tillräckliga resurser. Och så förbinder man också personalen till att jobba med utvecklingsjobbet alla. Att det är inte en skild liten grupp som gör det, utan alla gör det tillsammans. Och en viktig del i det här hela är familjernas respons. Då familjerna tar kontakt och inte är nöjda med någon, möjligtvis någon service, så tar man det på allvar och försöker utveckla den sidan. Och Margareta berättar åt oss om IPT, en sån här arbetsmodell som man gemensamt försökt utarbeta. Både då man har som arbetsmodell både i tidigt stöd och i korrigerande tjänster. Och sociala roller är viktiga och människornas relationer är de som man ska fästa uppmärksamhet på då när man ska försöka få förändringar till stånd. Modellen kräver ingen lång terapiutbildning, utan den är en sån här som är lättare att hantera och hoppa in i. Och till sist fick vi höra om vankuri. Det är också säkert en term som är svår att översätta. Jag kan inte säga att det är kärran eller vagnen, eftersom det är frågan om en förkortning så att säga. Och här funderar vi hur vi ska hjälpa föräldrarna då barnet och ungdomen placeras utanför hemmet. Och det här är ingen ny idé, inget nytt problem, men man har tagit itu med en sak som socialarbetarna i många olika tillfällen har lyft fram. Och det är frågan om att en socialarbetare eller erfarenhetsexpert jobbar med familjen just vid det skede då barnet placeras utanför hemmet för att gå igenom frågor och ge information. Och främst kanske för att gå igenom de känslorna som den här placeringen väcker hos föräldrarna. Och den här vankuriservicen kan förverkligas samtidigt som familjerna erbjuds familjearbete. Tack. Tack Annika. Kiitos Annika.